Sì. Bra, bra FC. Hej bra FC! Nej men just att de tar redan den positionen innan, vilket gör att motståndarna har ju förmåga att slå de andra. Istället för att ta positionen ner, lura motståndarna att spela på det och sen trycka på att slå flera på dem. Och då tvingar man ju dem att slå den långa bollen lite bra. Så jag får inte heller tappa den. Han har nog inte rätt på det själv. Ska vi se att det här blir bra på film? Ja. Det ser bra ut. Oj, en stor. Det kanske är lite pris på det. Det är perfekt. Det här är bra för dem själva att titta på. Hopp.
Fram. Fram. Jag vet inte om den bra, fram. Connection när jag går iväg. Men kom in! Nej, Danne! Det här vill man se. Han hade den här snabba. Bra Allan. Mycket bra Allan. Snyggt Allan. Bra Matt. Mycket bra. Snyggt Cesar. Oj. Snyggt Cesar. Bra Hasse.
jobbat. Vamos, posso.